evangelium. Det 27 kapitlet, Matteus 27. Verserna 21-22. Och några följande tydligen. Matteus 27 med början på den 21 versen i Jesu namn. När alltså landshövdingen nu frågade dem och sade: vilken av de två vill ni att jag ska ge er lös? Då svarade de: Barabbas. Då frågade Pilatus dem: vad ska jag då göra med Jesus som kallas Messias? De svarade alla: låt korsfästa honom. Men han frågade: vad ont har han då gjort? Då skriade de ännu ivrigare: låt korsfästa honom. När Pilatus nu såg att han inte kunde uträtta, utan att larmet blev allt starkare, lät han hämta vatten och tvådde sina händer i folkets åsyn och sade: jag är oskyldig till denne mans blod, ni får själva svara därför. Och allt folket svarade och sade: hans blod kom över oss, över våra barn. Då gav han den Barabbas lös, men Jesus lät han gissla och utlämnade honom sedan till att korsfästas. Det var den 22 versen egentligen. Då frågade Pilatus dem: vad ska jag då göra med Jesus som kallas Messias? Det här sammanhanget är hämtat från det tillfälle då Pilatus stod inför Jesus. Sa jag fel nu? Var det inte tvärtom? Via överste prästens gård så hade judarna fört mästaren till den romerske guvernören, och han står nu här inför honom för att dömas. Det är sant, det är vad som för ögonen är. Men kan man se vad som verkligen sker i det som synes ske, så är det människan Pilatus människan, som har sitt livs stora tillfälle och som står inför honom som ingen enda kommer undan. Och då kommer liksom frågan av sig själv: vad ska jag göra med Jesus som kallas Messias? Nu kanske det är för mycket sagt att säga att Pilatus visste vem Jesus var, men han var klar över att det var att han var en rättfärdig man. Pilatus hustru hade sänt bud till honom natten före. Hon hade haft en dröm och sagt till Pilatus: befatta dig inte med denne rättfärdige man. Men trots bättre vetande, trots samvetets bud, så utlämnar Pilatus Jesus till att korsfästas. Alltså vad jag vill försöka och fokusera här ikväll är detta. Pilatus stod inför Jesus. Han hade att välja att förkasta eller att ta emot. Han utlämnade honom till att korsfästas. Hur gick det? Ja, historieskrivaren vet ju att det går fyra år. Så blir Pilatus avsatt från sin höga position. Och så finns det en legend, om man nu ska tro legender, där det berättas att det sista man ser av den mannen, det är hur han går omkring på en öde strand, sjuk till sitt sinne, vridande sina händer, återupprepande vad han en gång tidigare hade sagt: jag är oskyldig till denne mans blod, jag är oskyldig till denne mans blod. Men nu var det för sent. Han hade stått inför honom, han hade att välja, och han förkastade och vände. Han uppbar följderna, konsekvenserna av sitt handlande. Kan man inte säga att de här judarna som på Pilatus fråga vad ska jag göra med Jesus svarar korsfäst, kan man inte säga att de är representanter för judendomens allra största misstag genom alla tider? Kära vänner, det fanns ett folk, i varje fall i det flydda, som på ett alldeles särskilt sätt var föremål för Guds speciella omsorg och kärlek, och det var judafolket. När man dignade under bördorna i Egyptens land, ja, då sände Gud en Mose och en Aron och förde dem ut. När man går vilse i andligt hänseende, då sänder Herren lärare och profeter. När man hungrar och törstar i ökenland, ja, då sänder himlen manna och klippan ger vatten. Och sin kärlek i sin allra högsta form,
visar Gud judafolket där ute att han sände dem det bästa himlen hade. Han sände dem sin egen son. För det var ju ändå till judarna som han i första hand var sänd. Men hur handlar judafolket den här gången? Ja, sant säger Stefanus när han står där inför sitt martyrium. Ni hårdnackade med oomskurna hjärtan, ni står alltid emot den heliga ande. Och så relaterar han hur man hade dräpt profeterna, hur man hade dödat dem som Herren sände. Och så säger han, och härlighetens Herre, honom utlämnade ni till att korsfästas. Alltså för andra gången här, judarna, deras representanter i det här fallet, står inför Jesus. Man har att välja, man förkastar. Hur gick det? Ja, det har jag berättat om på morgnarna här. Sen den dagen, kära vänner, så har varje blad i judarnas historia varit färgat med blod. Och vi som har några år på nacken, vi har ju i färskt minne Nazitysklands outtalbara vidrigheter. Man stod inför Jesus, man hade att välja, man valde och man uppbar följderna, konsekvenserna. Annorlunda är det med Saulus av Tarsus. Det är sant att han går Damaskusvägen fram. Han andas hot och mordlust. Och han har fullmakt på fickan och fängsla de troende där i Damaskus. Men du känner sammanhanget, du som läser din bibel i Apostlärningarna 9. Ett sken kringstrålar honom där på Damaskusvägen. Och Herren talar till honom, Saul, Saul, det är dig svårt att spjärna mot udden. Och den man som hade förföljt och misshandlat Guds folk, han öppnar sitt hjärta, som du sa här, för Jesus och tog emot honom, blev frälst, blev välsignad, blev till välsignelse för sin samtid och också för oss. Som har tidernas ände in på oss genom breven och allt det han fick förmedla från den eviga världen. Han stod inför Jesus. Han förkastade inte. Han öppnade. Han tog emot och han uppbar följderna. Nu ska jag berätta något för er. Hör ni kära vänner. Vi har stormöte i Sion i Böda ikväll så tillvida. Att det har behagat herrars herre och konungars konung att stiga ner. Och vara i vår mitt. Amen. Vissare än att jag är här. Eller någon av oss andra. Är mästaren mitt ibland oss. Han är här. Och han står inför oss. Och den närgångna frågan. Jag önskar den skulle tränga på. Obarmhärtigt. Det är denna. Vad ska du? Vad ska jag göra med Jesus? Och jag har redan varit inne på det. Men det förföljer mig. Jag kan inte komma ifrån det. Om det är någon kategori människor som den frågan gäller, så är det ändå oss i första hand som hör Herren till, mig och dig. Här är ett område i mitt liv, där får du göra vad du vill. Och här är ett annat område, där får du göra precis vad du önskar, vad dig täckes, för att använda gammal svenska. Men ser du, här har jag ett område, Herre, där du måste stå utanför, där du inte får komma in. Hör ni kära vänner, man står inte med ett steg i Guds rike och ett steg i världen och kämpar Herrens strid. Man gör inte det. Det har aldrig gått. Men det går absolut inte i det yttersta av dessa dagar när destruktiva krafter har stigit ner i de lägre rymderna. Jesus, jag berättade om det här om kvällen när jag var i ett Getsemane första gången. Jesus, han är där och så står det ordagrant att han avskilde sig från lärjungarna och så gick han, står det, vid pass ett stenkast längre bort. Vad gjorde han där? Ja, han bad. Och så intensiv var hans kamp att hans svett blev så som blodstroppar. Herre, om det är möjligt, den gången den är kalk ifrån mig. Men det var den ena sidan. Den andra då. Hör ni, det kom en ängel från den eviga världen och styrkte honom. Det dröjer inte länge. Jag har ju lite erfarenhet efter mer än 50 år. Det dröjer inte länge
när man kommer till en ny plats, förrän man får konfrontation med den onda andevärld som finns just över den platsen. Du vet vad jag talar om. Ja. Det dröjer inte länge. Man får konfrontation med den. Och kära vänner, då har man bara en väg att gå. Och det är att likt änkan i Lukas 18 bestorma himlen och bedja verket till seger. Finns ingen annan väg. Finns ingen annan väg. Och det här har nog Herren talat till någon om här ikväll. För annars skulle jag inte ha fått det så här. Gud har kallat dig att ta upp kampen, att gå in i bönevrån och på den vägen bära verket vidare. Det är inte bara en eller två som ska stå i bräschen för Guds rike och kämpa, jag höll nästan på att säga som man dignar. Utan vi ska alla hjälpas åt och naturligtvis i första hand i bönevrån bära verket vidare. Ta upp kampen, kämpa den till seger. Det var ett allvarligt sammanhang, jag bävar för att bära fram det, men jag läste vad det nu var i Apostlagärningarna 16. Nu tycker ni det här är allvarligt, men det blir bättre nu fram i veckan här. Där står det i en av verserna, jag tror jag har rätt när jag säger 16, nåväl. Det står i alla fall om ett par män som var söner till en överste präst, skeva söner. Och så står det så här att de skulle driva ut onda andar i dens namn som Paulus predikade. Och det var ju rätt. Och det är 16, ja. Och mannen som var besatt av den onda anden störtade sig på dem och övermannade både den ena och den andra. Han betedde sig så våldsamt mot dem att de måste fly ur huset nakna och sargade. Lyssna, detta blev bekant för alla Efesus invånare, både judar och greker, och fruktan följde över dem alla, och Herrens Jesu namn blev storligen prisat. Man skulle driva ut onda andar i dens namn som Paulus predikade. Det var ju rätt. Det var ju rätt. Men man saknade den personliga täckningen. Låt mig få säga det så allvarligt jag kan. Försök aldrig att slå ett slag i andens värld om inte allt är klart mellan dig, Gud och människor. Du stryker med. Gör aldrig det. Här försökte man predika evangelium. Här försökte man att driva ut onda andar i dens namn som Paulus predikade. Det var rätt, men man saknade den personliga täckningen, och resultatet läste vi om här. Här är områden du får gå in i, men här får du stå utanför. Lämna dig helt åt Jesus. Öppna ditt hjärta. Ta emot honom, det vill jag göra. Om jag har några dagar kvar. Jag har ifrågasatt det nu ibland. När det blir allt för kämpigt. Om man ska få gå hem nu, det kanske vore det allra bästa. Men om jag har någon tid kvar så vill jag lämna allt. Hör du vad jag sa? Allt åt Jesus. Jag menar det. Jag menar det. Jag vet inte om jag ska gå vidare i det här väldiga ämnet. För det är ett stort ämne. Men Herren har användning för oss alla. Gud var i vinnerligen lov. Du som är frälst, lämna dig på nytt åt Jesus. När den heliga ande kommer över er, då ska ni undfå kraft att bliva mina vittnen. John Wesley, den store själavinnaren på 1800-talet. Metodismens grundare kan man väl säga. Han for i unga år till Amerika, till Nordamerika, för att arbeta bland Nordamerikas indianer. Men det gick inte så bra. Han var inte stark. Han blev ganska snart alldeles nedbruten, for hem i mörker, förkrossad och hade det väldigt jobbigt, väldigt besvärligt. Så en kväll så gick han till de märiska brödernas bönemöte där vid Aldersgate Street i London. Och där hände någonting. Det är en bank där idag, har du varit där? Och i den där banken så finns det en kopparplatta. Och då står det så här på den där plattan, så här står det. John Wesley was filled with the Holy Spirit here the 24th of May.
1738, a quarter to nine. Ja. Alltså den John Wesley blev fylld med den helige ande, eller döpt i den helige ande, den 24 maj 1738, en kvart i nio. Amen. Sen gick han ut och räddade England från moraliskt fördärv och räddade själar i tusental. Tänk om Herren ville förbarma sig över mig. Så jag fick en ny smörjelse, en ny förnyelse. Så jag fick vara med om att rädda åtminstone någon. Medan det ännu heter idag, hörrni, det är mitt hjärta som talar när jag säger detta. Gud vill använda oss alla. En hälsning till dig, du som hör Herren till. Vad ska du göra med Jesus? Jag vet inte hur vi har det här ikväll. Jag känner ju inte er alla. Men om det är någon som känner igen sig. Jag var med en gång på den smala väg som drog till livet. Men idag så är jag borta från fader och hem. Jag är avfällig. Det finns inga människor nästan som det gör mig så ont om. Som avfällingarna. Därför att de trivs inte i världen. Och de trivs inte i Guds rike. Det porlade där inne en gång. Men idag så har sångfågeln tystnat. Man har beträtt avfällingens väg. Jesus är här. Var det du som citerade Johannes 7:37? Ja, det var det. Den som tror på mig. Av hans innersta ska strömmar av levande vatten bli. Kära älskade vänner. Om det är någon som känner igen min beskrivning. Det kan bli bättre. Det kan bli mycket bättre i ditt liv. Än vad det till och med var. När du kom första gången. Amen. Och ska vi bli till välsignelse. Då må vi leva det överflödsliv. Som Jesus har vunnit åt oss på Golgata. Och naturligtvis så gäller den här frågan. Människor som aldrig har smakat att Herren är god. Jesus är på förklaringsberget med ett par av sina lärjungar. Och du vet ju sammanhanget, Mose och Elia visar sig för dem där. Och sanviniken Petrus, han är ivrig, han vill bygga hyddor på en enda gång. Men så småningom, efter denna uppenbarelse, efter denna syn, så kommer man ner för berget. Och nedanför bergets fot väntar nöd. Det är alltid så. När Gud i sin väldiga nåd välsignar så är det, ja vi får glädjas, vi får njuta av det naturligtvis. Men nere vid bergets fot, där väntar nöden. Det vill säga vi ska ha det för att hjälpa människor. Där står en man, han har sin pojke med sig. Och pojken var sjuk, ja det står till och med att han var besatt av onda andar. Lärjungarna hade försökt att hjälpa men förmådde inte. Och då säger Jesus till fadern så här, hur länge har det varit så här med honom? Och då svarar pappan, ända sedan han var ett litet barn. Och det har ibland hänt att han har kastat honom, alltså anden har kastat pojken, en i elden, en i vattnet för att förgöra honom. Och jag vet ingen bättre bild på människor utan hopp och Gud i världen än denna. Man kastas en i det ena, en i det andra olyckliga sammanhanget. Vi har sett det i storstadens svimmel i Stockholm. Vi har sett det i olika sammanhang. Där människor kastas en hit och en dit. Men kära du, det var ju inte det värsta. Vad var det då? En i elden, en i vattnet för att förgöra honom. Jag är medveten om allvaret. Men som jag sa, jag har inget annat ikväll. Hörrni kära vänner. Den människa som lämnar denna förgängliga värld med en ofrälst själ och går in i evigheten, hon går förlorad. Det är ingen populär förkunnelse. Man talar inte så mycket om det här numera. Jag vet inte varför. Man gör inte det. Han var sångare. En av de allra förnämsta vi någonsin har lyssnat till. Operasångare. Han var inte svensk, så låt inte tankarna gå i den riktningen. Han for från den ena operan och teatern efter den andra och sjöng denna världens visor. Så fick han vad inte alla får, han fick en dödsbädd. Och så ligger han där på sitt yttersta, livslågan är svag och matt. Några nära samlas runt omkring honom för att liksom då
följa honom den sista vägsträckan. Det går en stund. Och så sluter sångaren sina ögon, och de som var med, de tänkte att nu är han död. Nu är han på andra sidan. Så man gjorde sig beredda att lämna rummet. Men berättas, det hann man inte göra förrän den här mannen, vars hela liv hade varit en enda sång, på nytt spärrar upp sina ögon. Och de som var med, de vet att berätta att det var ett av ve och fasa förvridet ansikte som de blickade ner ut i. Några få sekunder hade den här sångaren fått blicka in i den evighet till vilken han var på väg, och den evighet till vilken du är på väg med din ofrälsta själ. Och så säger han några ord. Han öppnar sina ögon, säger några ord. Det sista han sa på den här jorden, så här säger han: där sjunger ingen. Och så går han över gränsen, in i evighetens värld, till den plats över vars portal man mycket väl kan sätta Dantes klassiska ord: i som här inträden, låt en hoppet fara. Varför det då? Finns inget hopp i det förtappade Sverige. Vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Här ringer man på våra dörrklockor och knackar på våra dörrar och vill förmedla budskap om frälsning efter döden. Ni vet vad jag talar om, eller vilka jag talar om. Har man då inte argument, kära vänner, då har jag ett gott råd, och det är detta: stäng dörren. Därför att ska en människa uppleva det primära i tillvaron, ska man uppleva mötet med honom som dog på korset för oss, då ska det ske här i tiden, medan nådens tid ännu varar. Så står då Jesus inför oss ännu en gång: din situation känner jag inte, du känner den själv, Gud känner den. Och frågan i mitt korta vittnesbörd här ikväll är denna: vad ska du göra med honom som gjorde allt för dig? Amen. Tala Gud, tala Gud. Låt en altarglöd beröra oss. Jesus, vi tackar dig för den frälsning du frambringade på korset. Halleluja. Tack att det kom en dag i många svåra liv då vi fick säga synd och värld farväl för evigt och uppleva mötet med dig. Ser du någon ibland oss, Herre, som inte har sin sak klar? Tack att du är här för att göra under, för att frälsa, för att rädda, för att lyckliggöra, för både tid och evighet. Så lämnar vi fortsättningen av mötesstunden, Herre, i dina händer. Gör vad dig täckes. Vi ber och blir ödmjukt. I Jesu namn. Amen.